Jag befinner mig i Hälsingland och här längs Ljusnans strand ligger Ljusdals golfklubb. Nu ska jag testa banan och jag är riktigt taggad. Från Härjedalsfjällen ner till Bottenhavet rinner Ljusnan. En av Sveriges längsta och kanske vackraste älvar. Och där, mellan vattnet och järnvägen, hittar vi en naturskön bana som passar hela familjen. Det som är så roligt tycker jag när man kommer ner, det är att det är både gammal som ung som är här. Jag tycker att vi har en klubb med en fantastisk gemenskap och kamratskap. Och det är någonting som jag tror att många värdesätter faktiskt. En runda på Ljusdal är inte bara en naturupplevelse. Här får du även spela en snabb och öppen bana som är rolig, men ibland rätt så utmanande. Synd. Karaktären på Ljusdals golfklubb är en park- och skogsbana. Vi har en hel del dammar, vattendrag, bäckar som ligger där och väntar. Så att strategin, taktiken är viktig. Vi har en bana som sträcker sig från 44 till 59 på hektometer. Så att det är en bana som passar alla. Ja, klubben jobbar mycket med att göra banan spelvärd oavsett vilket handikapp gästerna har. Och inte minst märks det på ruffen. Något som jag verkligen uppskattar som medelgolfare, det är den här kortklippta ruffen. Det är lätt att hitta bollen och sen är det också lätt att ta sig ur den. Man kan vara tuff, spela drive och vara aggressiv, men det kan kosta också. Så att just den avvägningen tycker jag är roligt med den här banan. Att Ljusdal nyligen slog rekord i antal greenfiester på ett år är inte konstigt, med tanke på banans fina kvalitet. Inget snack. Snyggt. Tackar. Bra. Ljusigt. En annan anledning till varför många hittar hit är för restaurangen. 2020 blev de faktiskt framröstade till Sveriges bästa golfrestaurang i golfhäftet Awards. Ja, på restaurangen serverar vi spansk-inspirerat och svensk-inspirerat matlagning. Vi vill ge en varm känsla att när kunder kliver in i vårans restaurang känns välkomna, får en bra bit mat, bra service, går glädje hem. Det finns många anledningar till att stanna några extra dagar i Ljusdal. För den som vill ta en paus från golfen ligger stan bara några minuter bort. Det är heller inte långt till Järvsö och deras stora utbud för hela familjen. Tur då att klubben erbjuder 3 fina campingstugor. Och 10 stycken uppställningsplatser för husvagn och husbil. Vilken känsla vill ni att era greenfester ska ha när de lämnar Ljusdals golfklubb? Såklart att dit ska vi komma tillbaka. Där var det så trevligt och där var det så gott att äta och det var så fint. Och jag tror faktiskt att vi har nått dit. Vilken välkomnande golfklubb. Ända sedan jag kom så känner jag en stor gemenskap. Och sen en rolig golfbana på det. Hit vill jag åka igen.